vi har nyligen haft ett val. Det har ni märkt. Och vi har också svårigheter att bilda regering. Och det kryllar av statsvetarprofessorer för närvarande i massmedia. De är för närvarande 90 personer som är professorer. I min tid var det bara 8 personer. Och konkurrensen var synnerligen svår att få lärdomstolar. Och mina 6 personer, de verkar alltså i mitten av 1900-talet. Och det är, jag jämför dem parvis. För en jämförelse parvis ger mönster. Så Pontus Fahlbeck jämförs med Herbert Tingsten. Fredrik Lagerroth med Nils Stjernquist. Elis Håstad med Gunnar Heckscher. Och Fahlbeck och Tingsten leder i varsin tid. Fahlbeck känner förmodligen ingen, ganska få av er till. Han var konservativ riksdagsman. Tingsten hoppas jag ni fortfarande känner till. Fredrik Lagerroth och Stjernquist, de kom efter Håstad, efter Pontus Fahlbeck och Håstad och Heckscher efter Tingsten. I Lund så var det då alltså Lagerroth och Stjernquist. Lagerroth var läraren och Stjernquist var eleven. Lagerroth var företrädare, Stjernquist var efterträdare. Och i Stockholm kom då Håstad och Heckscher efter Tingsten. Och de var samtidigt också med Tingsten i Uppsala. Och ett herostratiskt slagsmål ägde rum på Heckschers middag där Tingsten bröt sina revben i en brottningsmatch på golvet. Okej, varför sysslar jag bara med personer från Lund och Stockholm? Det är klart att det finns oändligt mycket, inte mer framstående men lika framstående i Stockholm och inte minst här i Göteborg. Förklaringen är mycket enkel. Jag var elev till både Stjernquist och Lagerroth. Jag har haft tjänster i Lund och Stockholm. Jag efterträdde i fjärde led Herbert Tingsten och jag jobbade under honom som ledarskribent på Dagens Nyheter. Statskunskap är en ganska ung disciplin. Alla talar om skytteprofessuren i Uppsala, men det var först på 1900-talet som det etablerades ämnet. Och då undrade man, vad var identiteten på statskunskap? Fahlbeck och Lagerroth disputerade historia. Det var en typ av närhet. Fahlbeck tyckte inte om historia. Och Lagerroth tyckte inte heller om, med all respekt för min efterträdare på podiet här, han tyckte inte heller om historia. För han disputerade på frihetstiden och den till historiker ogillade hans beundran av frihetstiden. Stjernquist drogs mot juridik och hans grundlagstolkningar gäller fortfarande. Tingsten, som är den centrala personen, han sysslade framförallt med idékritik som närmar sig filosofi. Alltså, boken heter Analys och engagemang. Och det innebär olika former av extramural forskning och extramural verksamhet. Men jag skriver också lite grann om bakgrund och personer. Fahlbeck kom från en bergmanssläkt som hade gått lite på dekis. Han hade ett sug mot aristokrati och lyckades gifta sig med en rik frierinna i Finland. Och Tingsten å andra sidan kom från en familj av en sergeant och pappan var renhållningsdirektör och farbror var krigsminister. Och ja, så det, och han, Tingsten, som jag upplevde, var alltid intensivt beroende av sin fru Gerd. Han skrek alltid på henne. Vad ska jag göra nu?
Lagerot och Stjernquist kom bägge från Göingetrakten i nordöstra Skåne. Men trakten var mycket olika. Lagerot kom från slott och adel. Och pappan hade varit själasörjare för grevar och baroner. Och Lagerot tyckte alltid om adel. För adel hade kämpat mot kungar genom hela historien. Medan däremot Stjernquist kom från bondetrakter i Vallingslöv. Visserligen var hans pappa en mycket känd klassisk historiker, Martin Persson Nilsson. Men han kände sig alltid hemma i Vallingslöv och sysslade med skog där. Man kan säga att Hofstad och Häxor på något vis symboliserar de två segment som ni förstår alltid funnits i modern konservatism. Det är dels bondekulturen, dels de som kommer från de välsituerade kretsarna. Hofstad var bondepojke från Uppsala slätten. Häxor var son till den berömda Eli Häxor. Jag talar också lite grann om de här sociala miljöerna. Det är framförallt Falbäck och Tingsten som var väldigt sociala. De bodde i varsin välrenommerade förort i Stockholm. Falbäck var visserligen professor i Lund, men han hade pengar och han skulle bo i Djursholm och där umgås med alla de andra. Och Tingsten skulle etablera sig i Nockeby. I Djursholm umgicks man i Mahogny av 1800-tals art. Men i Nockeby var det mera som Gärd bestämde, lite svensk tenn präglat. Lite grann då, jag kollar min tid här, lite grann om forskning då. Och extra. Man kan säga att de forskade om allt som på den tiden hörde till forskning inom landet, inom statskunskap som disciplin. Framförallt sysslade man med olika modeller för styrelse av ett land som fortfarande är högaktuella, inte minst idag. En modell är maktdelning mellan olika institutioner. Lagerot var besatt av tanken av Falbäck och Lagerot av 1809 års regeringsform. Kung och riksdag mot varandra, ungefär som i USA, kongress mot president. En annan är engelsk parlamentarism. En majoritet ska bestämma, tvåpartisystem. En majoritet ska bestämma, en minoritet ska opponera. Och det var Häxor, anglofilen framförallt. Och han hade intensivt uppskattat situationen i Sverige 2006-2010, när man hade ett majoritetsparti som styrde med ett minoritetsparti som opponerade. Han hade nog varit mera besviken på dagens situation. En tredje modell är samlingsregering där alla partier ska samarbeta och man ska ständigt ha folkomröstningar. Det kallas för Schweiz-modell. Och Tingsten och Hofstad ville, men de misslyckades. De ville att Sverige också skulle imitera detta. Vidare, jag ska inte räkna upp för mycket, studerar man ideologier och idéer. Och där är ju Herbert Tingsten den centrala. Han skrev både om auktoritära regim, auktoritära ideologier och mera traditionella liberalism och konservatism. Men framförallt skrev han om demokratins problem. Och de böckerna är i hög grad aktuella, som ni förstår idag. Lagerot och Stjernquist höll på och tolkade grundlagar. Hofstad och Häxor sysslar med partier och organisationer. De var speciellt intresserade av att intresseorganisationer integreras i beslutsfattande. Det kallas för korporativism. Häxor uppmärksammade också
statlig förvaltning som har expanderat som följd av starka samhällets utveckling. Och så vidare. Det är extramural verksamhet. Alla var aktiva utom Lagerroth. Han satt hela tiden i kungshuset i Lundagård och skrev för hand och vandrade runt i stan och pratade med andra professorer, men brydde sig inte om annat. Men däremot, de andra var aktiva, och det man kan göra är politik, journalistik och utredningsverksamhet. Politik, Fahlbeck, Heckscher, Håstad var alla konservativa ledamöter av riksdagen. Förr i världen var det väldigt många professorer i riksdagen och väldigt många professorer som var konservativa. Håstad, som jag aldrig träffade, han var ganska gemytlig. Han tenterade alltid studenterna mellan voteringar i riksdagen. Och det var ju, tyckte studenterna var ganska roligt för dem. Han förberedde sig för nästa fråga, medan däremot Heckscher var mera stan. Tingsten satt aldrig i riksdagen, vilket hans nära vän, som han sen blev ovän med, Gunnar Myrdal, gjorde. Men Tingsten handtog alla positioner. Han var konservativ, liberal, socialdemokrat, aktiv folkpartist. Och sen struntade han på slutet att överhuvudtaget välja. Han tyckte inte var så bra. Journalistik, Fahlbeck och Håstad, Tingsten var alla chefredaktörer för varsin tidning. Fahlbeck startade Statsvetenskaplig Tidskrift, som fortfarande är central inom mitt ämne. Elis Håstad var chef för Svensk Tidskrift, fortfarande existerande men mycket centralt på 40-talet. Och naturligtvis vet ni alla att Herbert Tingsten var chefredaktör för Dagens Nyheter. Han orkestrerade den offentliga debatten i detta land i 15 år. Jag kan fortfarande höra honom. Ideologierna är döda. En samlingsregering måste bildas. En monarki är omöjlig, det glöder som visst. Biskopar är dumma. Sök medlemskap i NATO. Acceptera kärnkraft. Och så vidare. Ni gamla kanske känner igen det här. Utredningsväsendet. Ja, alla utom Lagerroth ägnar sig av detta. Stjernquist var den absolut centrala. Ständigt åkte han upp från Lund till Stockholm för olika sammanträden. Han var också duktig på att administrera. Han blev också rektor för Lunds universitet. Statsvetare, i motsats till nationalekonomer och företagsekonomer, är inte särskilt duktig på affärsverksamhet. Men Fahlbeck är det gyllene undantaget. Han blev påtagligt förmögen. Och han, vilket statsvetare sällan kan göra, de donerade pengar både i Lunds universitet och till Åbo akademi genom hans kontakt med Finland genom sin fru. Jag tänkte nu sluta bara med att säga att historiskt har alltså statsvetare mer än andra, kanske mer än andra disciplinföreträdare, växlat mellan forskning och extramural verksamhet. Och min slutkommentar är att det har blivit svårare. Förutsättningarna har blivit besvärligare både inom universitetsvärlden och inom samhället. I akademierna ägnar man numera tid åt undervisning, men framför allt att få pengar för forskning. Och när det gäller samhället i stort så kan man ju säga att verksamheten som politiker, journalist och utredare har i någon mån blivit en heltidsverksamhet. Alltså växer min aktivitet mellan analys och engagemang har försvårats, och jag tycker det är beklagligt. Och då har jag hållit mig till 15 minuter och 10 sekunder.